Hjärtligt välkomna till Globala torget, civilsamhällets del av bokmässan, som i år inte bara är på bokmässan utan också på Världskulturmuseet. Och det är just på Världskulturmuseet vi befinner oss idag. Vi pratar ju väldigt mycket demokrati på den här scenen och vad som händer runt om i världen. Och på tal om demokrati, så i söndags så var det ju ett val i Ryssland som kanske var ett av historiens mest odemokratiska val, för att vara ett demokratiskt val då. Vi kommer prata lite grann om det här nu. Med oss här i studion har vi vinnaren av Stora journalistpriset i Finland och en hyllad sommarpratare, Anna-Lena Laurén, som kommer prata om sin bok Samhällsdiktaturen. Och som samtalsledare har vi med oss från Arbetet Global, Erik Larsson. Hjärtligt välkomna. Tack. Jättekul att prata med dig om den här boken som jag har skrattat så mycket till. Vad roligt. Ja, fantastisk bok som du har skrivit. Du jobbar ju för Dagens Nyheter och Huvudstadsbladet, och boken heter Samhällsdiktaturen. Varför heter den det? Det är mitt sätt att försöka beskriva ett system som det ryska, som är auktoritärt och som har mycket diktatoriska drag, men som inte är en total diktatur. Och när jag säger det här så handlar det inte om att på något sätt försköna att det är ju trots allt lite demokratiskt. Det är inte det. Alltså, det är inte så att Ryssland är lite demokratiskt, utan det är så att Ryssland är inte en total diktatur. Det är liksom från det hållet man ska säga det. Och jag var beredd på att få mycket kritik för den här titeln, vilket jag konstigt nog inte har fått, för att vissa, det finns ju en viss falang som betraktar alla försök att nyansera debatten som att man försöker förringa vad som pågår i Ryssland. Men min mål med den här boken är inte så att nyansera debatten. Jag vill bara beskriva vad det är som händer i Ryssland och hur människor tänker, hur människor resonerar, situationer jag hamnar i och hur systemet fungerar. Det är ett försök att beskriva en sån här halvdiktatur. Jag har förstått att du har lånat här, att det är en gammal rysk term från slutet av 1800-talet någon gång. Precis. Och det var alltså slutet av 1800-talet när då Ryssland fick en hård inrikesminister som sa att han hade en järnnäve i en sammetshandske. Och det slutade ju med att det slutade inte så bra, han blev sprängd. Och till saken hör då, vilket är lite intressant, jag är ju från Finland. Och i slutet av 1800-talet så inföll det också väldigt stark förryskningsperiod i Finland. Då hade Ryssland hade faktiskt dess då haft en ganska liberal attityd, och Finland hade en autonomi, och Finland hade svenska och finska var officiella språk, ryskan hade ingen ställning, och finska medborgare deltog inte i armén, alltså behövde inte lägga värnplikt, och sen mitt ändrades allt det här, och det var jättemycket demonstrationer i Helsingfors, och jag har ofta tänkt på det när jag nu har fått med demonstrationerna i Sankt Petersburg och i Moskva och det som pågår nu, vilken roll demonstrationer har. Och vilken roll liksom det här att man visar motstånd. Motstånd har en väldigt stor betydelse. Du skriver ju väldigt mycket om din vardag i den här boken. Och det kanske inte låter så jättebra sätt att sälja in någonting. Jag ska skriva jättemycket om min vanliga vardag. Men det blir ändå så absurt. Så jag kommer på mig att jag skrattar högt många gånger. Eftersom det vanligaste ordet i Ryssland, det verkar nästan vara ordet njet. Kan du berätta? Njet! Det är ett väldigt vanligt ord i Ryssland, och det är något som, alltså det roligaste av allt när man säger till sina ryska kompisar, varför måste ni alltid säga njet? Njet! Kommer det naturligtvis. Det är sån här, alltså ryssar, för det första när ryssar pratar med varandra, det är inte som när vi pratar, att vi har ju någon, på något sätt utgångspunkt att jag säger någonting och du svarar på det, eller tvärtom, och sen ryssar pratar jättemycket så här, bara pratar och pratar och pratar och pratar, och de påstår då, mina vänner, att ibland måste de ropa ut ett njet för att liksom någon ska lyssna på en, att det är liksom ett sätt att säga, att få säga stopp, och sen får man liksom en sån här litet fönster att göra ett inlägg. Det kan vara en sak, men sen finns det också i Ryssland någon sån här obeskrivlig förkärlek, eller klocka kärlek för att alltid vara kärringen mot strömmen. Alltså det är jättesällan som jag till exempel kan uttala någonting, alltså en liksom iakttagelse eller någonting, och någon i Ryssland skulle säga, det stämmer. Då säger aldrig det stämmer, då säger alltid njet,
Och så bara förklara hur det är, och sen märker man att vi är ju av helt samma åsikt egentligen. Men man undrar ju verkligen varför det har blivit så. Jag vet inte. En teori kan ju vara att eftersom det aldrig varit någon demokrati i Ryssland, så det här är människor sett att på något sätt känna någon form av insistera på en egen integritet. Alltså det här är väldigt högt flygande. Men det är någon sån här, jag tror det mer handlar om att ryssar älskar att bråka och gräla. Alltså argumentera, diskutera. Det är ju jättevanligt när man diskuterar om någon viss fråga att människor kan liksom, att de automatiskt blir av en annan åsikt för att kunna ha ett argument. Liksom. Människor tycker om att argumentera. Det ska vara lite så här ofta. Och det är också en lite rolig sak, för vi är ju på något sätt i Norden mera konsensusinriktade. Alltså vi tycker ju om att vi vill kunna känna att nu har vi kommit fram till gemensam, vi kan vara av olika åsikter, men här är vår gemensamma slutpunkt. Men i Ryssland är det mycket bara så här, det är pingpong. Det är någonting, någon annan säger någonting och så bara fortsätter det leva. Sen kan man byta ämne mitt i allt. Det är inte så viktigt liksom vem som har rätt. Eller, och sen fortsätter det. När man ser på Ryssland utifrån, i alla fall, det är kanske bara mina fördomar, men det är ganska lätt att se ett ganska kuvat folk. Man läser mycket om korruptionen, man läser mycket om hur myndigheterna brutalt slår ner demonstrationer, inte minst den senaste tiden. Samtidigt så skriver du i din bok om folk som skriker okvädningsord, de bladdar mig Putin på bussen, och folk som ja, verkligen alltså, står upp mot markägare. Myndigheter kan krossa dem. Det verkar ju också finnas en helt annan bild där. Alltså, om ett folk som tar strid mot mäktiga intressen. Hur går det här ihop egentligen? Jag vet inte hur det går ihop, men det är så. Det är verkligen en märklig, ett fenomen som jag hela tiden försöker förstå vad det är som gör att vissa människor i Ryssland har det här. Alltså på något sätt lite obegripliga modet att stå upp mot till exempel sånt, alltså olika mäktiga intressen. Alltså helt nu senast så jag var i Norilsk, som är en stängd stad för utlänningar i norra Sibirien. Och vi fick tillstånd att besöka det efter väldigt många om och men. Och det gjorde ett stort reportage om hur Nornickel, som är ett stort bolag som utvinner nickel och koppar, hur de smutsar ner området. Och där intervjuade jag en före detta miljöinspektör, Vasilij Rybinin, som liksom var den som avslöjade omfattningen av en fruktansvärd olycka när 21 000 ton diesel rann ut på tundran och som sa exakt hur det var och gick ut på YouTube och sa det, fast hans chef sa att han skulle försöka liksom spela ner det. Och sen sa han upp sig själv då för att han insåg att han kunde inte bli kvar där. Och som sen dessa pratade om det och liksom avslöjade nya saker och han bor ju i en stad som kontrolleras av det här jättebolaget Nornickel. Och det är ju helt självklart att han är avlyssnad och det är helt självklart att han kan inte få något jobb där nu och så här. Jag förstod inte riktigt hur han lever, men någonting tycks han leva på. Och nu senast när jag intervjuade honom så har vi haft kontakt efteråt. Och han var huvudpersonen i mitt reportage. Och nu berättade han för mig att hans fru, som hade ett statligt jobb, så hon har fått besked av sin arbetsgivare att vid första möjliga tillfället så kommer de att avskeda henne. Vid första möjliga tillfället att hitta en ursäkt att de måste minska personalen, så kommer hon att få foten. Och så frågade jag att det här är ju hemskt. Ska jag intervjua er om det här? Att det här har skett nu efter intervjun med det som vi gjorde med dig. Och han sa att nej, men ta det lugnt. Alltså det här är ju inte något livsfarligt. Det här är ju bara livet. Mm. Alltså han tog det helt som... Mm. Han tyckte inte att det här var något... Han ville bara... Och det sa han inte... Han sa det inte liksom för att brösta sig på något sätt. Utan han är för honom är det normalt. Och det är någon sån här... Det tycks vara så i auktoritära system att det skapar olika slags människor. Många människor blir kuvade. Andra kanske inte kuvade, men liksom de anpassar sig för att kunna leva. Och så finns det en sån här grupp människor som på något sätt har en sån här obegriplig integritet. Så de liksom böjer sig inte och de säger som det är. Och de klarar sig ofta ganska långt faktiskt i Ryssland. Men sen tyvärr brukar det sluta illa och jag är nog lite orolig för Vasilij Rybinin. Det låter nästan som en liten lakonisk inställning till livet på något sätt. Lakonisk. Mm, på sätt och vis är det. Ryssland har ju lärt mig väldigt mycket. Å ena sidan vad det betyder att vara principiell. Alltså det är viktigt att hålla fast vid sina principer. För annars blir du cynisk. Och det är det sista. Och samtidigt på något sätt kunna se saker för vad de är. Att nu är det så här. Att saker och ting är inte nu som jag skulle vilja att de vore. Utan de är så här. Och jag måste veta det liksom. Och det har ju många frågat mig. Och jag jämför mig nu verkligen inte med någon Vasilij Rybinin eller någon av de här modiga ryssarna. Men ibland när människor frågar mig att inte det,
inte farligt i Ryssland och blir du illa till mord så att du avlyssnar. Så, alltså det är inte farligt för mig för jag är utlänning, så jag är inte alls utsatt på samma sätt som ryska journalister. Men det är klart att jag avlyssnar. Och det är klart att jag vet inte kan hända att de att FSB i min bostad och gräver när jag inte är hemma. Det måste du tyvärr räkna med. Mm. Och i det fallet har jag en lite så här på något sätt försöka lakonisk inställning att jag kan inte göra någonting åt den saken. Att om jag avlyssnar, jag gör ju alla mina samtal via Telegram, allt viktigt försöker jag köta via Telegram, men det är klart att jag vet att vill de ta reda på någonting om mig så gör de det. Att jag måste liksom bara räkna med att så är det. En sak som fastnade hos mig, det var när du beskrev äckliga trappuppgångar i Moskva och Sankt Petersburg. Trappuppgångar som är mörka och luktar urin. Och så kliver man upp i de här ostädade trappuppgångarna, knackar på och man öppnar och kliver in i en alldeles perfekt lägenhet. Och du menar att det här är en bild av Ryssland, om jag tolkar det rätt. Att familjen är allt. Familjen är det som allting kretsar i, medan kollektivet är inget. Kan du utveckla det lite? Ja, det är en sån här märklig paradox i det ryska samhället. Att samtidigt som ryssar i sig är kollektiva, och de har ju en helt annan känsla av ansvar för sin familj än vad vi har. Alltså, också liksom, alltså inte bara sina barn och sin fru eller sin man, utan sina föräldrar och sina mostrar och fastrar. Att man hjälper varandra väldigt mycket. Och samtidigt så fort det handlar om samhälle, liksom, något som är det gemensamma, då liksom är man så ofta så här, det här har ingen betydelse. Och det här har ju varit ett stort problem när det gäller miljöfrågor till exempel. Samtidigt, jag tycker man ser en tydlig förändring där, men det finns fortfarande en sån här en oförståelse inför det här samhällsgemenskapen. Och det har ju såklart väldigt mycket att göra med att Ryssland levde i 70 år under kommunismen, som var så, och under ett system som var totalt förljuget, vilket ledde till att människor slutade tro på allt det som kommunismen talar om. Och kommunismen talar väldigt mycket om det gemensamma. Allt skulle vara gemensamt. Och det var ju inte sant, utan det fanns en partielit som levde ett mycket bättre liv än alla andra. Nå, i dagens system, det kan ju inte jämföras med dagens Putin-elit som lever ett liv på liksom, som får en inkomst som är miljoner högre än alla andra. Att nu är ju skillnaderna fruktansvärda, då var de inte lika stora. Men då var det också att det var liksom ett klassamhälle då också. Och det var förljuget att människor slutade tro på det. Det finns ju någon paradox i det egentligen. Sovjetunionen som var ett försök att skapa ett kollektivt samhälle. Ja. Och sen har det landat i den här atoma strukturer. Det här landet är en slags märklig blandning av statskorporativism där Putin delar ut alla liksom stora statliga företag till sina kompisar, och en slags för mig fortfarande märklig materialism, att fortfarande är jätteviktigt för många människor i Ryssland att ha fina kläder och fina bostäder och fina bilar och göra fina resor. Alltså fasaden är för många jätteviktig. Att det liksom det här landet är något som dels är motsatsen, men som också ibland för mig faktiskt lite liknar Sovjet. Alltså ur den synvinkeln att man sätter så mycket, att fasaden är viktig, så var det under Sovjet också. Att det viktiga var hur saker såg ut. Det viktiga var inte att ideologin fungerar, utan det skulle se ut som att vi är goda kommunister. Mm. I boken, du återkommer flera gånger till en av Astrid Lindgrens karaktärer, Karlsson på taket. Och som är väldigt populär i Ryssland, måste vi säga. Men sen så gör du någonting som jag tycker är lite konstigt. Du drar likheter mellan Karlsson på taket, Vladimir Putin och Donald Trump. Hur tänker du här? Ja, jag liknar inte Karlsson på taket vid Putin, men däremot liknar jag honom vid Donald Trump. Och det som jag gör det på det sättet, det drag som både Karlsson på taket och Trump har, och som ryssar ofta gillar, så för mig är jättekonstigt att hur kan ni gilla den här Trump? Så det är en sån här gränslöshet. Alltså Karlsson på taket är ju inte bara sån här lite charmig lymmel, vilket han, ryssar tycker om charmiga lymlar, det ska alltid vara män. Kvinnor får inte vara lymlar, men män får det. De tycker om honom delvis för det, men så tycker de också om honom för att han är gränslös. Han saknar normer. Han gör vad som faller honom in. Han kastar ut sopor på gatan och han liksom Karlsson i motsats till Pippi, så han är ju väldigt omoralisk. Alltså Pippi har ju moral. Karlsson har ingen moral. Och det älskar de i Ryssland. Att i Ryssland tycker de inte om människor som försöker liksom vara moraliska och pravilliga som detta på ryska. Folk blir störda på det. Varför tror du att du är så duktig? Liksom? Men sen någon som är riktigt skurk och dessutom liksom är lite så här demonstrativt, så det tycker de är lite roligt. Men det är bara män som får vara sådana. Okej. Okay. Men hur skulle ett svenskt mittenparti klara sig i Ryssland, tror du? Inte så bra.
Alltså det, samtidigt, det är en bra fråga, därför att till saken hör att vi har ju aldrig haft, eller på 90-talet hade vi någorlunda fria val, men då fanns det liksom, då var alla partiet röriga i Ryssland. Att det skulle vara intressant att se om det nu äntligen skulle bli fria val, då skulle börja utvecklas ett riktigt partisystem i Ryssland, att vilka partier skulle uppstå och vilka partier skulle bli populära. Och den ryska statsvetaren Jekaterina Schulman, som är väldigt skicklig, så hon säger att, att ryssarna politiskt ungefär som ni, vi skulle ha ett stort socialdemokrat, eller liksom att inte socialdemokratiskt, men åt det hållet parti, vi skulle ha mittenparti, vi skulle ha... Men så allmänt taget skulle jag säga att politiskt sett så befinner sig de flesta ryssar på ett underligt sätt, både liksom längre till höger än vad vi gör och längre till vänster än vad vi gör. Att de befinner sig längre till höger eller längre till vänster, och det planen att många tycker att samhället borde stå för allt. Att samhället borde på något sätt liksom bara betala för allt. Och samtidigt så vill de absolut inte betala skatt. Alltså... Det är liksom, det sak som fascinerar mig jättemycket i Ryssland, att alla ser det som en personlig förolämpning att man måste betala skatt. Och alla tycker det är hemskt att vi har så höga skatteprocenter i Sverige eller i Finland. Och när jag säger att men ni älskar ju, ni, när ni kommer till Finland, de är mycket i Finland i Petersburg. Ni älskar ju att vi har så fina vägar och sjukhus och skolor och så vidare. Att varifrån tror du att de pengarna kommer? Inte någon tänkt på det. Alltså, synen på samhället är att det finns en jättestor skattkista. Alla länder i världen har en jättestor skattkista som lärarna sitter på. Och i de nordiska länderna och i Europa är det snälla lärare som delar ut pengar ur skattkistan, medan våra lärare tar pengarna själv. Ingen tänker på varifrån de här pengarna kommer. Mm. Att man är helt liksom bortkopplad. Man har bara en sån vag föreställning, vilket har att göra med att man inte vill delta i samhället. Man liksom ser inte samband. Du har ju skrivit många artiklar nu senaste tiden om det ryska valet, och du kallar väl i stort sett den ryska demokratin för en chimär. Alltså, kan du berätta lite grann, hur är det demokratiska tillståndet i Ryssland just nu? Ja, alltså, Ryssland är inte, jag skulle inte säga att det är en chimär. Man ska inte ens blanda in demokrati, utan man ska hellre säga att det är en diktatur som inte är en riktig diktatur. Alltså det är en halvdiktatur. Som inte liksom, som har alla de här grundläggande diktatoriska dragen, det vill säga man har inte fria val, yttrandefriheten är kringskuren, man har hög nivå av korruption, och det finns liksom ingen rösträtt fungerar inte som det ska. Men på grund av att det systemet är inte perfekt, alltså det är inte en perfekt välfungerande diktatur, så bildas det sina massa sådana frizoner som gör att vi har valobservatörer som avslöjar fusk. Fast fusk är en del av systemet i Ryssland, så har vi också valobservatörer som avslöjar det. Det är jättekonstigt egentligen. Det menar, i Nordkorea har vi ju inte valobservatörer som påpekar att men varför får inte oppositionen delta? De blir skjutna. I Ryssland kan man säga det vad som helst, du blir inte skjuten för att påpeka det. Men hur kommer det sig? Är det ett sätt att försöka upprätthålla någon legitimitet? Eller varför? Jag skulle egentligen snarare säga att det är en slags tradition. Att förutom under Stalin så har det alltid varit så i Ryssland. Det har funnits liksom ganska många, systemet har aldrig varit vattentätt. Det har varit lite rörigt alltid, men det har alltid varit auktoritärt. Men det finns ju någonting i det som ändå skapar en förutsättning för en opposition. Absolut, och det är det som är jätteviktigt. Och det försöker jag alltid få fram när människor säger att det finns inget hopp för Ryssland, det har aldrig varit demokratiskt, det kommer alltid att bli så här. Det är för mig också en sån här intellektuellt märkligt resonemang att liksom att just det här landet av alla, så de kan inte... Där går det inte att införa demokrati. Att det går liksom i alla möjliga andra fördelar Sovjetländer, men inte just i Ryssland. Det finns ingen anledning till det. Men däremot är det sant att problemen där är väldigt mycket större. Men det som ändå gör att jag är hoppfull, jag är inte hoppfull på kort sikt, men hoppfull på kanske 20, 30, 40 års sikt, så är ju det att det ryska samhället är, och det är sagt som man inte förstår alltid, att det är otroligt, det är ändå liksom väldigt öppet mot väst. Det följer med vad som händer i väst. Ryssar älskar att resa i väst. Nätet är helt öppet. Alltså i motsats till Kina har ju Kreml ganska lite kontroll över nätet. De stänger ner vissa sidor här och där, men liksom det är inte alls som Kina där som inte har Facebook och som inte har en massa. I Ryssland så kan du... Det är ett visst antal sidor som inte fungerar, men det får... Så det gör ju att människor... Men det här betyder ju inte... Det här är också viktigt att förstå. Det här visste jag gjorde när jag var yngre. Jag var helt säker på att sen när alla ryssar har rest hos oss och förstår våra system, så kommer det att bli bättre i Ryssland också. Alltså, problemet förstås är att när du är uppvuxen i ett auktoritärt system och så reser du till väst och ser hur det fungerar, så det är ju inte så att du genast drar de rätta slutsatserna, utan du drar ju helt andra slutsatser än vad jag skulle dra, till exempel. Att man tänker att... No, till exempel det här just med det här skattkistan, att deras slutsatser är att deras västvärldens snälla lärare öppnar skattkistan, det är inte att vi betalar skatt. Att de liksom...
de fortfarande har jättemånga ryssar den här utgångspunkten att alla samhällen är ändå ganska korrupta, vårt är bara mera korrupta än alla andra. Och fortfarande, man ska aldrig underskatta människans vilja att hålla fast vid det hon själv förstår. Mm. Vi är likadana. Alltså, jag förstår, jag har växt upp i ett nordiskt välfärdssamhälle, det är min förståelse av världen. Och det är alltid min utgångspunkt för allt. Medan ryssar har växt upp i ett halvauktoritärt system, och det är ofta deras utgångspunkt för allt. Mm. Så ur den synvinkeln tycker jag ju ändå att det är väldigt positivt att det finns så jättemycket olika medborgarrörelser i Ryssland, jättemycket olika sammanslutningar, massa olika proteströrelser mot soptippar och mot att man alltså mot sån överdriven utvinning av naturresurser och sånt här. Väldigt mycket finns. Jag hade tänkt att ställa en dum fråga om hur den ryska oppositionen mår egentligen, men det är ju uppenbart för alla. Navalny är fängslad och det här valet, ja, finns det ju minst sagt tveksamheter kring. Men om du ändå kortsiktigt kunde säga någonting om den opposition som finns idag. Ja, just då måste man ju säga att den är väldigt, alltså den är slaget i marken, vinklippt, sargad. Just nu är den ganska svag. Och samtidigt så är det intressant att i början, alltså under flera år, så blev Navalny ett jättestort problem för Kreml. För att han är så skicklig på att dels att gräva fram obekväma fakta och dels att presentera dem. Nu fanns det andra för honom som grävde fram det här, som Boris Nemtsov till exempel, som sköts. Men han kunde inte presentera det på samma sätt. Navalny är ju en modern politiker. Så jag tycker att han visar att den ryska oppositionen, och det är svårt att tala om det som en, för den är väldigt bråkig, men det finns liksom väldigt starka personligheter och stor kunskap och kompetens inom den ryska oppositionen. Men de har emot sig ett auktoritärt system som är mycket, mycket starkare och som har våldsmonopol. Och som ganska länge lät dem vara, men sen slog till ordentligt i höstas och under våren. Och nu är det en slags, ska jag säga, time-out. Att nu blir det inte några demonstrationer efter det här fuskvalet. Men de kommer att komma tillbaka. Det är 100% säkert att de kommer tillbaka. Du har fått den här frågan flera gånger förr, alltså om hur det är att jobba som journalist i Ryssland, som ligger på 150:e plats av 180 i Reportrar utan gränsers pressfrihetsindex. Men alltså det är extremt lågt ner. Och det kom ständiga övergrepp mot journalister, och du har skildrat att det är svårt att få myndighetspersoner att uttala sig. Kan du berätta lite grann mer om din vardag som journalist? Det är väldigt varierande, men jag läser väldigt mycket den här ryska oberoende pressen, som nu nästan alla har fått stämpeln utländsk agent. Jag läser Medusa, som är en utländsk agent enligt Kreml. Jag följer med TV Dost, alltså den här oberoende TV-kanalen, som är jättebra, också en utländsk agent. Jag lyssnar på Echa Moskvi. Jag läser Novaya Gazeta. Novaya Gazeta har ännu inte fått stämpeln utländsk agent, och det är en väldigt, väldigt bra tidning med mycket grävande journalistik. Och jag får mycket reportage idéer därifrån, och sen får jag också mycket idéer alltså av samtal med mina kompisar, när man får reda på vad som är på gång i samhället. Det är alltid spännande. Och sen kan det gå ut på, en dag kan jag sitta och göra mycket intervjuer på telefon, eller sen gör jag mycket eller reportageresor, och de är då väldigt krävande alltid. Men det är väldigt olika, och det är liksom det som jag tycker om med mitt jobb också, att jag ganska långt själv bestämmer vad jag gör. Och jag får mycket frihet av mina chefer, och det uppskattar jag väldigt mycket. Jag tänkte på en sak. I västerländska länder, när vi har val nu för tiden, så kommer det alltid artiklar om ryska påverkanskampanjer. Men i det här valet så vände man på bilden. Jag har förstått att Ryssland hävdade att Facebook har varit med och påverkat deras val. Ja, det är typiskt. Ja. Alltså, det här är också det här Kremls, deras taktik. Alltså, Kreml har en sån här taktik som de alltid tar till. Att först gör de själva någonting, och sen börjar de anklaga alla andra för att göra samma sak. Alltså, det är helt som liksom någon stor elak pojke i skolan som smäller till någon, och sen bara ropa att han slog mig, fast det var pojken själv som började. Det är ju bara en taktik som man använder sig av, och det är väldigt komiskt ibland, för det är ju helt med samma liksom då terminologi ofta, att liksom att ingen har rätt att blanda sig i våra egna inre angelägenheter. Det är bara ett sätt att försöka vända på steken.
Jag tänkte på en sak. Alltså, när jag läste din bok, alltså, jag fick verkligen en helt annan bild på den ryska säkerhetstjänsten. Jag har alltid sett dem som schackspelare, mästliga schackspelare som kunde förutse varenda drag på något sätt. Sådär. Men i din bok så skriver du att Ryssland saknar verkligen möjligheten att använda sig av så kallad soft power. Kan du berätta lite kort om det också? Ja, alltså, de saknar inte möjligheten, de har ju all möjlighet att göra det, men de förstår inte vad det är, Kreml. Det finns säkert en massa andra människor som skulle förstå det, men liksom Kreml, det är liksom något så, deras uppfattning av hur ett land är starkt och mäktigt, det är liksom mycket enkelspår och väldigt gammalmodigt. Och de kunde ju, Kreml, ryssar skulle kunna exportera massa rysk musik till alla de forna sovjetländerna, de kunde ha massa författarbesök, de kunde liksom ha... Då kunde skänka en massa ryskspråkig kurslitteratur till alla universitet, medan det ändå finns människor i till exempel Georgien och de kaukasiska länderna och Centralasien som kan ryska. Men istället så använder man en sån här idiotisk politik av att man hotar och man liksom slår sig på bröstet och man vapenskramlar och man invaderar Georgien. Det är så dumt, så det är inte sant, för det ska ha funnits så mycket klokare sätt att liksom skapa vänskapliga relationer och liksom få de här länderna att själva vilja ha bra relationer till Ryssland. De skulle ha nytta av det. Och det här är en väldigt stark tankefel som Kreml alltid gör, som tycks på något sätt tycks vara omöjligt för dem att inse att också små länder har faktiskt egna åsikter om saker. Och när till exempel de baltiska länderna omedelbart ville med i NATO, så var det inte för att USA så gärna ville ha dem i NATO. För de var ju USA inte så jätteintresserade och NATO har inte heller varit så jätteintresserade. Men de baltiska länderna med sin historia av att ha blivit värderade så vill absolut gå med i NATO. Och Ryssland har ju inte gjort saken bättre med att hela tiden uppträda hotfullt. Ja. Det har varit otroligt kul att prata med dig. Tiden går alldeles för snabbt, det är det enda problemet. Skulle gärna vilja höra lite mer om din bok, men nu får vi tacka för oss här. Tack. Från Globala torget och författarsamtalet. Tack så mycket.